Ja, Conny. Vi åkte en bit. Vi åkte en bit. Jävlar, det snöar. Ja, det snöar bra i början. Men låg var det snöade. Det lättade i Skellefteå. Det lättade i Skellefteå. Men 60 mil är 60 mil. Så är det. Ja, lite drygt alltså. Så det blir lite sent. Närmare 70 mil. Som är. Ja. Ja, det här blir lite sent helt enkelt. Ja, det men vad då? Ja, fantastiskt. Det var kul. Ja. Jag är trött, jag är sliten och jag är väldigt, väldigt nöjd och belåten. Det var bra. Det var bra. Det var riktigt fantastiskt bra. Umeå och Luleå. Ja. Liten spontan applåd från vår sida. Absolut. Ska de ha. Det var jättebra helt enkelt. Ni var fantastiska. Mm. Vilka arrangemang. Ja, det finns inget att... Ja. Ingenting om. Absolut. Top notch alltså. Mm. Fullsatt och hela middevitten. Kanon. Ja, beskriven den 22 oktober 2021. Mm. Ja, då minsann. Då är det fredagsmys. Så är det minsann, ja. Sent men ändock. Ja, vi har ju suttit och nynnat på en låt hela vägen där. Och det är då Vintersaga med Monica Törnell, va? Och pubben i Luleå, va? Ja. Från havet. Ja, blåser en iskall vind och sån här. Och det är frusna drömmar i monarkin och sådär. Ja, precis. Jo, den låten kom. Det var lite snack om det där, ja. Precis, det var så. Och det är lite speciellt här med Norrland, eller? Det måste man faktiskt säga, ja. Mm. Men det kanske inte enbart positivt så. Nej, och jag ska säga, jag blir väldigt illa berörd. Alltså, jag tycker det är för jävla sorgligt alltså, att det ska ha gått så här långt och tagit så lång tid. Och ha varit ett sånt jävla övergrepp på befolkningen i den delen av landet. Jag tycker det är fruktansvärt. Men det såg väldigt lång tid också. Ja, och vi snackade faktiskt för Axel Oxenstierna. Ja, vi brukar ju annars dra det till Axel Oxenstierna. Men vi ska nog peta lite längre bak i det här. Och speciellt nu då när det finns en massa gnölmödelser i alternativrörelsen som tänker stå och ställa sig och skriva på grundlagar och sån där skit, va. Mm. Då måste man faktiskt tänka lite grann på det här med Robert O'Brien. Mm. Och man måste begripa en enda sak. Vi har ingen konstitutionsdomstol i det här landet, va. Mm. Så det här med grundlagar är egentligen allvarligt talat. Ja, är det någon som på allvar kan tro att de är skrivna för befolkningens bästa någon gång överhuvudtaget? Då måste man vara helt jävla stendum i hela huvudet. Bara och så. Ingenting annat. Så det här jävla glafset, det kan man tagga ner på en gång. Mm. Det som gäller här är att vi måste skaffa oss någon form av konstitutionell rättslig grund för att bedriva ett samhälle, för det har vi inte i dagsläget. Mm. Och har man inte förstått det, då har man definitivt inte förstått någonting om vissa botniska krav eller handelstvång eller sådär, va. Och det här är ju alltså ett rent slavmanifest. Ja. Och ingenting annat. Och det här är alltså daterat 1350. Det är alltså 300 år före Westfaliska freden som var 1648. Det är en bra stund alltså. Mm. Så vi snackar alltså en storleksordningen 671 år i den meningen. Ja, man kan ju säga så här också faktiskt då, om det nu fanns ett botniskt handelstvång sedan mitten på 1300-talet och sen skrivs då de första förordningarna där, ja, det är ju Oxenstierna-tiden då, 1600-talet så liksom. Mm. Då kan man helt enkelt säga som så här, tvånget blev till lag. Det var vad som hände. Ja. Det var vad som hände. Det var vad som hände. Och först var han, det alltså handelstvång, ja, och sen blev det lag. Han manifesterade, folk i Norrland fick alltså inte rorodbåt mellan städerna ens. Alltså. De fick inte flytta en pinnjävel alltså. Och om man tänker tillbaka till och lägger in det i lite andra sammanhang eller ur andra perspektiv, då kan man ju konstatera då att om man tar till exempel 1623 års säteriförordning, det var det som var det som var herrgårdar och såna här grejer. Och vad egentligen var det för någonting? Jo, ens... Det hade något med skatt. Ja, det hade med skatt att göra, precis. Alltså man tog ut skatt av de som bodde inom det skattefrälset. Och därför fanns det en herrgård då, eller ett säteri, eller ett säte då, för den här skatteuttagsrätten. Men då var det ju också så här finurligt ordnat att
den här människan som skulle då tillhandahålla då ett antal båtbesättningar, några soldatrotar och såna här grejer då. Det var ju en sån grej som då mönstrar man till exempel dem på i Stockholm, till exempel på Årsta Gärde då. Årsta slott där, och det var ju liksom en grej. Och då kan man ju säga så här då att det var ju ändå en plikt då som den här, den som hade skattefrälse eller det hade herrsätet då eller motsvarande då. Han hade ju en plikt att se till att det var åtminstone rimligt stridsvärda. Ja, han kunde soldater. Inte skicka fram utmärglade Auschwitz-fångar liksom för mönstring. Och därför blev ju följaktligen också antalet, så att säga, herrgårdar eller säterier då, den här säterifriordningen då. Det blev ju ganska begränsat där då. Det fanns ju inte så mycket, för meningen var ju inte, om man hade sett, man började redan 1350 där. Och det här var ju 1350, det var ju samtidigt som det här bankhaveriet var nere i Italien och venetianska bankirerna blev av med alltihopa. Det var skuldmättat och så vidare. Och sen blev ju det här biologiska krigföringen då, eller biologiska kriget då. Och pest och allt det här. Och då kan man säga så här, det är ju samtidigt då som då vår kära, fine, ja vad ska man säga, det moraliska föredömet helt enkelt, Bo Jonsson Grip, dyker upp i rullorna här va. Och då, en stjärna, en alltså en riktig stjärna. Mm. Och det kan och lustigt nog, i stort sett helt allmänt okänd, alltså den rikaste jävla människa i hela Sveriges historia. Ja, det är det som är lite udda, att det är alltid den, ingen har talat om. Det är alltid den här rikedomen i, till enskilda intressen som är liksom en, det är som en bärande... Jag vet inte, det bara flyter på liksom. Ja, det är liksom ett alltid, men det är aldrig... en alltid förekommande omständighet. Ja, men precis alltså. Det ser nästan ut som en tanke. Snöt. Det ser nästan ut som en tanke helt enkelt. Ja. Ja, och men som vanligt alltså. Ni ska ha det största av tack. Det här är fantastiskt och det blir bara ännu mer fantastiskt. Och vi blir bara mer förvissade om att vi måste göra det vi gör. Därför att de här människorna som har levt i Norrland... De har haft ett helvete, alltså så. Mm. Men det är en förklaring. Det är inte alltid genom en ursäkt. Mm. Så är det inte heller. Men vi måste hjälpas åt i den delen. Visst, så är det också. Det är inte så lätt. Där går kärlen djupt. Här i Nord skulle man kunna säga. Oh, ja. Ja. Det där med att hjälpas åt och egen nytta. Men... det är som det är helt enkelt. Mm. Ja, ska vi koppla in lite på Peter Wolodarski på tal, medan vi talar om elände? Ja, när vi ändå talar om elände. Ja, men precis. Ja, eller hur? Och Peter Wolodarski, han tycker så här i Dagens Nyheter häromdagen, att medan vi blundar förbereder Donald Trump en ny statskupp. Och jag vet inte vad man ska säga om Peter Wolodarski vid det här laget alltså. Det vet du visst, du kör på. Jag börjar alltid att säga att jag inte vet och sen pratar jag en timme. Men det tänkte jag inte göra den här gången, utan nu låter jag vara en få tänka själv här lite grann. Mm. Och jag vet inte om jag är det värt då ens... Nej, jag är tveksamt alltså. Ja, men det är dravel. Bara. Det är samma som Wolfgang har. Jag vet inte om det kommer så här. Men han skriver okej, då kan vi ta när vi kommer dit. Och liksom. Men det är så jävla hjärndött så det liknar fan ingenting. Eller och jag är inte övertygad om att de har den här riktiga kollen på hur djupt den djupa staten går i Sverige egentligen. Nej. Och om man då tittar på de här grundlagarna då, om man tittar på regeringsformen eller om man tittar på konstitutionsordningen eller tryckfrihetsordningen, vilket man vill så här. Så... det, alltså man får vara jävligt naiv om man inte förstår då liksom att det här är ju konstruktioner för att ge människor ett intryck av att de faktiskt har någonting att säga till dem. Ja, det har de inte. Ett intryck av att det skulle vara seriöst på något sätt. Till det men alltså en tiondel sekunds betänkande eller tanketid då. Jag är ju ovillkorligen gällande att det här är ju rena jävla tramset. Och när vi har nu den här första uppfinningsrika juristen i svensk historia va? Som upptäcker att vi inte har någon konstitutionsdomstol. Och att egentligen kan ju svenska regeringen driva igenom lagar på 6 veckor eller maximalt då. Ja, så här. Och i det här läget att fortfarande stå och göra massa demos och skrika om att det är brott mot grundlagen som det inte finns någon möjlighet att lagföra brott emot då. Mm. Jag menar, är det seriöst? Är det en lösningsorientering överhuvudtaget? Eller vad ser det här ut som egentligen att man håller på med? Ser det ut som att man håller på med kulisskrameri eller vad fan ser det ut som? Ja, det ser ut som, men hur ser det ut som då? Nu har vi alltså en professor då som säger att ja, egentligen så behöver vi liksom bara, har du politisk majoritet i riksdagen då så om 5-6 veckor så kan du få igenom nya lagar. Mm.
Varför har inte Wallenberg fixat det så han får som han vet? Det kan man fråga sig. Det är ingen bra fråga i och för sig och ingen smart fråga heller just nu. För det är helt givet varför det är så. Ja. Det är vassa tackar på halsen. De har inte riktigt lika mycket att säga till om som de har haft troligtvis. De är lite orakade kanske. De kan vara lite orakade. Det kliar på halsen. Helt klart. Ja, så kan det vara. Ja. Wolodarski och hans krokodiltårar lämnar vi därmed hän. Ja, absolut. Så, ju det tycker jag. Okay. Bättre. Han kan stå där och grina för sig själv. Du, när vi ändå är på gång här nu då, bakåt från vårat håll då, så kan vi ju säga att från andra hållet kan man säga att vetenskapen är stora framsteg. Ja, det, precis. Ja. Tack, de har nämligen aldrig kunnat det här tidigare då. Och det är den här vässlan. Alltså. Ville vässla återigen, va? Och det här kylskåpet heter Nordpolen, kommer du ihåg det? Det där temlorna blev så här små liksom. Ja. Temlorna blev små. Han hette Omar, han som bodde där i öknen. Ja, det stämmer det. Ja, visst alltså. Ja, det där var ju lite speciellt. Men nu har de här solstormarna som har varit, man visat att vikingarna, de slog sig minst ner i Nordamerika för 1000 år sedan. Exakt. Och som vi håller på i den här hastigheten nu, så kan vi säga så här, vi är snart förbi dem på bakåthållet. Ja, vi kan säga så här, jag hoppas att det går fortare och demontera det här systemet än vad det tog att få det på plats liksom. Men med det sagt så, ja, det går inte i en användning. Det var en annan deprimerande grej med Luleå, va? Och de kulturella begivenheterna. Ja, något som är intressant. Jag läste Wikipedia-sidan där. Och vi passerade Skellefteå eller något sånt där, va? Ja, var det nu var någonstans. Ja. Men längst ner i alla fall. Jävla raksträckor var det i alla fall. Ja, fruktansvärda raksträckor. Alltså. Men längst ner i alla fall på Luleås Wikipedia-sida. Och det kan man kolla själv då. Där står det alltså en rubrik, fornlämningar. Där var det soprent. Det fanns ingenting. Det finns alltså inte en enda jävla fornlämning där uppe så här idag. Och ändå har det funnits människor där uppenbarligen sen senast 1350 då. När de började reglera skiten. Precis. Men inte en enda fornlämning. Man känner så här, hur gjorde de? Och så säger Axel så här, i Norrland har vi mitt Indien. Så, men vänta nu här. Jo, hur gjorde de i Indien då för att få folk lite alltså vilsna? Så de tog väl bort hela kulturen där? Ja, alltså det så har de alltid gjort överallt. Då kan man väl säga så här. Finns det liksom någon form av inte kontinuitet kanske, men i alla fall modus operandi. Vad gjorde ISIS när Mellanöstern? Ja, men eller hur? Gick de på några sådana här kulturella? Jo, men så var det väl. Men så jag tror det faktiskt också. Det är nu du säger så kom jag på det. Men det kan ju bero på att de hade för mycket sprängmedel inget i år. Ja, just, men det var ju det som amerikanerna tappade. Jo, det var inte deras. Containervis. Det var inte deras, därför kunde de slösa hur mycket de ville. Ja, men så. Men precis alltså. Ja. Det var ju lite om det då, och vi tycker att det här är en jävla viktig grej för oss att ta tag i. För det är med en viss fördel man faktiskt har ett juridiskt system som är värt sitt salt. Inte det som nu så väldigt många jurister har utbildat sig i och uppenbarligen missat en hel del bärande delar, skulle man kunna säga så här. Och jag har inte riktigt klart för vad de ska pyssla med sen, men det fanns ju å andra sidan rätt många utbildade ekonomer i planekonomi i gamla Sovjetunionen. Det var så. Det var så. De fick helt enkelt söka sig en annan utkomst. Ja. Men så. Det var så, ja. Ungefär så. Ja, de har uppenbarligen inte varit tillräckligt uppmärksamma på ämnet i sig då. Faktiskt. De har missat den här mords betydelse. Det kan man ju tycka är märkligt när det handlar om advokater. Ja. Men precis. Det här med Venezuelas ekonomi kommer upp och seglar förbi lite grann så här i flödet. Och man kan väl säga så här att ja, Venezuela är ju som det är, va? Det kontrolleras av de som kontrollerar telekominfrastrukturen och kraftförsörjningen och i förekommande fall även vissa delar utvinningen av naturresurser, företrädesvis borrkronor och annat tramp som tillhandahålls av någon form av firma som heter Atlas Copco. Det går för övrigt inte så bra för de där, det där konglomeratet Investor just nu. Nej, visst. Det var andra dagen idag tror jag. Det var rätt rasslig dag igår. Idag var det lika dåligt. Jaha, jag har inte sett det idag. Men igår var det ganska... Vad du gjort idag då? Ja, jag har mest tagit det lugnt och... Ja, åkt bil. Sitt och tjata på mig att du vill snurra. Ja, jag har sagt till att köra försiktigt och sådär liksom. Men då så, då vet vi det. Du, Trump Media Group
Trump Media och Technology Group annonserades häromdagen. De blev hackade på en gång. Jaså? Det har jag också missat faktiskt. Ja, jo. Men det blev de. Ja. Vad fan? Men de gick in på Nasdaq i alla fall. Då. Mm. Ja, okej. Okay. Men som sagt, det blir bättre. Det här är en stor dag faktiskt. Mm. Faktiskt. Det är det. Det får man säga. Det är det. Det är en fantastisk dag. Vi vaknade i morse och såg någonting och konstaterade direkt att ja, det här lär ingenting bräcka idag. Nej, det innebär att vi åker direkt. Vi gör inget mys nu på morgonen, för då blir vi fast där uppe. Vi kommer aldrig härifrån. Ni fattar inte hur stora snöskopor det var och sådana här plogbilar. Ja, och fort körde de också. Som fan alltså. Bara spruta. Det är lite annorlunda där. Ja, ja, det var ingen finkänslighet i den här snöröjningen. Nej. Men precis, det var lite sådär. Men det var effektivt. Det kan man säga. Det kan man säga. Fantastiskt faktiskt. Jaha. Och Vladimir Putin i samband med månadsskiftet, han tycker att det är värt att ha en nationell enveckas nedstängning, eller lite semester helt enkelt, lite betalt semester. Ja. Det kan vara bra att ha. Det kan vara bra att ha sådär när det är månadsskiftet och grejer till. Men hur? Ja. Det verkar kunna dra ihop sig de närmaste dagarna och veckorna. Ja. Faktiskt. Men så ja. Mm. Ja, men lite grann. Ja. Så, och ja, det är ju mycket som står på lut helt enkelt faktiskt. Och det är bra det om det gör det kanske, för det är ju faktiskt mer än en människa som nu står och gnäller liksom att men det händer ju ingenting. Jag tycker ju för min del att det har aldrig hänt så mycket sådana här. Om du tar den här med norrländska mentaliteten istället. Ja, men jag tror inte ens de här var från Norrland faktiskt. Nej, men jag tänkte med allmänhet så är vår depression över det tillståndet i Norrland. Vi är verkligen... Vi är inte upprörda så, men vi är berörda av att ja, det är faktiskt en sån svårmod som ligger som en jävla våtfilt. Ja, det går nästan. Alltså jag hävdar ju envist då att jag kan fan inte känna andra känslor med mina egna. Nej. Men det är det vemodet där uppe går nästan att ta på alltså. Ja, men det rullar liksom in som Monica Tunnell lägger sjunga. Hej Monica, du som lyssnar på det här också. Ja. Och det är fantastiskt och faktiskt... kunna kommunicera det här med dem. Ja. Jag tycker det är helt otroligt bra. Så är det. Faktiskt. Men det är ju så det blir en tagg i hjärtat när man märker det. Men samtidigt så är det också då, det är också då liksom oerhört positivt att vi drar full och kol där uppe också. Ja. Det är bra. Det är fan inte nästgårds alltså. Nej, det är inte nästgårds. Så som sagt, det är ett jävla barsk klimat alltså. Ja, i över 700 år. Ja. Har de suttit en tumme liksom där, va? Det är klart sätts. Och det här trevliga avtalet alltså. Avtal har ändå varit ett avtal. Ja, avtal och avtal. Botniska handelstvånget. Googla det och läs det. Det ser ut som ett avtal. Botniska handelstvånget. Va? Vadå avtal? Gör som jag säger. Alltså, äter jag upp det liksom. Ja. Nej, men de fick inte ens köra en pinne mellan hamnarna. Det var jävligt kärvt alltså. Ja. Men det vi skulle komma fram till var att de fick ju, det var ju inte läge med någon båtbesättning, och folk i Norrland fick ju klara sig bäst fan de ville. Ja. De var liksom, det var ju ingen säteriförordning där och någon som hade ansvar för att hålla då barotlarsoldater och jävla, och de var jävligt långt ner till Årsta slott också. Ja, alltså söder om Stockholm alltså. Ja, de vill inte ha massa människor där. Det är golfbanan numera. Men alltså det, på den tiden mönstrade då båtbesättningar och de som skulle ut och kriga i Europa, de mönstrades där då och sen så tog man då fartyg ut i Älvsnabbsbassängen och sen utgick man därifrån då innan man seglade ner i Europa då, och det var på den tiden då, så det var länge sedan, det började på 1600-talet här, men då hade det ändå gått 300 år va? Mm. Och det var ju en stund sedan. Så. Ja, och då, hade, fast då kan man säga så här, då var det väl sådär, då kan man tänka sig just vid den tiden med 1350 och om vi ska säga så här då 1620-30 där någonstans, då var det nog sådär lag och uppkäftig miljö på de som bodde i Norrland. De hade nog lärt sig att veta hut som man så vackert säger. Hunger är ju en bra läromässig. Ja, precis. Alltså, det är ju lite så faktiskt. Och i sådana här tider när det ändå håller på att mönstras upp för att åka över till andra sidan Östersjön och kriga, så över försvarsmakten. Och ja, nära Västerviks flygplats till exempel, och nu har den här övningen dragit igång då. Ja, de drog igång igår. Ja, och det är ju fantastiskt vad fint att vi har det här ifall Ryssland anfaller. Ja. Det tycker jag alltså. Ja, det kan vara därför. Du, Putin, det är därför han ska ha en vecka ledig. Ja, han samlar ihop folk för några de står alltså i Kaliningrad på plattan utanför där och över klackvändningen. Putin alltså. Lille, den lätte gick inte. Den gick inte, nej. Glöm det.
Ja, men också på tal om Norrland då, va? Och det är en annan sån detalj som att dels har de inte fått använda strömmen själv och fått del av den, och vinsterna av det här jävla energiproduktionen man har haft på de här älvarna, det har ju så att säga tillfallit då Stockholmsbyråkratin, så kan vi säga. De har ju inte fått de största smulorna där uppe. Nej, men så alltså. Och då kommer då SVT nu i takt med att vi håller på att tjata om de här jävla vattenkraftverken då, och ja, här dör akut utrotningshotade djuret. Man döljer var den stora ålslakten är. Och det är alltså naturligtvis kraftverken som står för den här skiten rakt av. Vattenkraftverk. Ja, och det där får vi faktiskt se till och ja, rikta upp. Ja, ja, det är sådär. Precis, det här går inte. Vi måste ha en näringsmässig energiförsörjning till Östersjön först och främst. Det också. För alltså, fungerar inte biosfären eller det biologiska systemet, ja, då spelar det ju egentligen inte så stor roll vad vi tar oss för sen. Nej. Det blir vad det blir i alla fall. Mm, så, och det kanske vi ska försöka undvika i en något större utsträckning än vad som har varit fallet hittills. Jag är för att vi undviker det faktiskt. Ja, det är riktigt bra. Alltså. Jag tycker vi ska satsa. Och nu har ju SVT med ett antal vassa taggar inkörda under öronen då, och de möts snart under då Adamsäpplet någonstans. Och ja, vi får väl se vad det här... Ja, för grejen var med SVT om det här. Det var inte bara en artikel. Nej, de ligger på. Ja, de ligger på. Ja, det är någon som har sagt till dem på det viset. Det kan man ju säga. Jaha, fel person utvisades till Bagdad och hela havet stormar naturligtvis i kommentarsfälten. Men sen är det ju inte riktigt så. Vadå fel person? Var det fel person? Vet inte jag. Nej, jag vet inte. Men det kan ju vara så att man har plockat hem personer som man inte vill ha förhörda i Bagdad. Mm. För att vara här. Och då är det ett väldigt bra sätt att få ner dem. Kan man få dem åt det andra hållet? Som vill det. Ja, men då kan man få dem åt andra hållet utan att... Ja, men det, visst är det så? Och det fina är ju det är trots allt i Sverige det sker, så det finns ingen som får något ansvar, ingen som får något skäl. Nej, men precis. Det är ju inget tjänstemannansvar. Ingen kan klaga. Då är ju rättssystemet som det ska vara. Liksom. Ja, men det är perfekt så, för det helt enkelt. Kan någon ha tänkt på det, tror du? Ja, men det är ju djupa statens problem, liksom. Ja. Så länge liksom går deras väg så är ju rättssystemet helt suveränt. Men ja, när det inte går det. Men när någon använder skiten emot dem? Ja, det funkar åt bägge hållen. Det är ju som det är, liksom. Ja, då biter det. Så, då biter det. Ja, det är perfekt, alltså. Det är fan klockrent. Jaha, och Liz Cheney, alltså. Du trodde ju till och med att det var Dick Cheney när hon hade munskydde på sig. Det är lätt att se. Ja, då ska du se och se ut i arslet. Nej, tack. Inte om jag slipper. Ja, alltså. Nej, okej. Okay. Nu går det som sagt mer rakt på person då saken redan är avklarad och resterna nu ska städas undan. Så Donald Trump, han är lite sur på Liz Cheney och kallar henne för självgod idiot. Det var inte artigt. Ja, jag tycker i alla fall det var vänligt sagt. Ja, vänligt, men inte artigt. Ja, det vet jag inte sådär. Alltså. Jag tycker hon... Nej, jag vet fan. Ja. Nej, hyfsat i alla fall. Det är helt okej för mig. Ja, alltså, jag har inget emot det. Det var inte det jag sa. Och du vet, de här jävla vässlarna. Mm. De går igen hela tiden. Det är flera idag är det flera vässlavsnitt där. Alltså. De vässlar runt. Ja, de vässlar runt lite helt enkelt. Och ja, tänk vilka goda genombrott som kan skapas när människan börjar att tänka fritt. Och ny metod slår fast för när vikingar fanns i Kanada. Och det är ju så här, då mäter man från solstolmar istället. Och det är ju upptäckten av den nya metoden som just gjordes. Eller förresten, den fanns ju, har ju funnits länge. Men man glömde att applicera den just på den här. Ja, man har inte lyckats mäta just det. Just, man har inte mätt det just. Nej, inte just precis, det. Men så kan det vara. Ja. Men det här kommer att koka ihop. Och det är nog ganska bra att man sätter sig in i det här med gamla lagar och hur har det sett ut och varför de har gjort vad och vad syftet varit med olika saker. Man bör veta vem Bo Jonsson Grip är. Man bör sig förstå sig på lite av biologisk krigföring. Man bör tänka lite på marknadens prisbildningar i händelse av ja, till exempel pandemier och såna här grejer och om det blir billigare eller så vidare. En annan detalj är naturligtvis att det är statistiskt sett en hel anomali, alltså det här med att Norrland och Västernorrlands inland finns representerat bland de här punkterna där det uppstår såna här globala pandemier. Det är ju fan lite fantastiskt lite ändå. Där, alltså. Ja. Det är ju som det är. Alltså. Men hur som helst, specialister som ej har sagt ifrån under lång tid här bör nog faktiskt förbli bara specialister och ge fan i att försöka framställa
alltså som generalister med ett mycket mer vidsynt perspektiv, för det blir lätt fel helt enkelt. Ja, alltså. Det är ju så bara. Och det är ju lite bra om många tänker på det när man ser specialister och uttalar sig i sammanhang som de faktiskt inte har några byxor och skor för att befinna sig i. Mm. Ja, och som sagt, Trump han annonserar en nytt socialt media, en ny mediekanal och... Swish så blev det hackat. Ja, Swish så blev det hackat, ja. Och blixtsnabb anpassning eller plötslig död är frågan, sa Bill då. Och det är väl så här att den där blev väl hackad och det var väl kanske ingen stor överraskning för kanske Donald Trump just. Tror jag nog inte. Det tror inte jag heller, nej. Nej, så vi får väl se här vad det lider om det inte utmynnar i någonting mera. Mm. Jaha, och sen har vi då svensk dykteknologi har varit känd mer länge, alltså mer utanför landet. Så här då har man hittat en pilot efter 77 år på havsbotten. Så här, och, i Medelhavet. Ja, i Medelhavet, ja. Och det är ju lite konstigt så där. Och det är ju ganska bra djup på det här också. Ja. Men det gick aldrig att bärga Estonia. Nej. Nej. Nej, jag gjorde inte det. Den här låg definitivt djupare än Estonia. Ja. Det var alltså svenska dykare också. Som det var ju dessutom var det. Det är en amerikansk flygare. Ja. Andra världskriget. Ja. Men ja. Men det kan ju bli så ibland. Ja, uppenbarligen kan det det. Ja. Eftersom det var så det blev. Ja. Mm. Facebook får brittiska böter på blyga 600 miljoner. Det är ju inga stora pengar i de här sammanhangen. Det är ju faktiskt men tänk om den här myndigheten, den brittiska myndigheten faktiskt håller i det här och väljer att skruva på så att säga den brittiska kronans tvångsmedel i den utsträckning som faktiskt är möjlig att göra. Då kan man säga att då blir det tråkigt för Facebook kan man säga. Får de byta namn? Det är ju trots allt så att det brittiska imperiet är ju det imperium där solen aldrig går ner. Så är det också. Och ni kan aldrig gissa varför. Det var för att Gud inte ville lämna engelsmännen i mörkret. Han litade inte på dem. Han litade inte på engelsmännen i mörkret. Så därför fick de göra ett imperium där solen aldrig gick ner. Ja, men det är det. Ja. Jaha. Och ovanpå det brittiska imperiet sitter alltså Elisabeth den andra. Och hon har ett mycket hektiskt schema som nu begynner att ta ut sin rätt på hennes ganska tärda kropp efter alla dry martinis och sådana här gin och tonics. Sådär. Och jag vet inte. Hon har uppmanats till vila och ställt in en liten tour sådär. Ja, då skulle hon åka till Luleå och hålla. Jag såg en liten blänkare då också faktiskt att hon har tydligen tillbringat natten på sjukhus. Ja. Vi får la se. Hon är ju ändå tåren gammal damen. Alltså. Ja, men det är hon. Nej, hon, det får man låta. Nej, det är sådär. Alltså, jag har inget sådär jättenegativt till henne sådär. Men det, sen är det hon står för och så vidare. Det här det är systemet liksom. Är väl liksom... Alltså, jag känner, jag har aldrig träffat henne. Men hon har ju liksom aldrig... Nej, jag ska säga att jag har väl några inom familjen faktiskt, som till och med tycker att han, Filip, faktiskt kan föra sig i... Ja, i sociala sammanhang där man ska föra bestick i medelvård terräng och såna här grejer. Och han var ju till och med sjömilitär och det är alltid ett plus i de här sammanhangen. Alltså. Det ska man ha klart för sig. Det är inte det minst viktiga. Precis, det gäller att kriga i gabardinkostym, förstår du? Det är väldigt viktigt. Mm. Ja, sådär. Och komplett kaos med den blå färgen som Akzo Nobel håller på med. Och det blir lite dåligt där med regnbågsfärgerna då, om den här försvinner, tror jag. Det är en grundfärg på något vis där jag Alltså man kan väl säga, har du ingen blå himmel så har du ingen regnbåge. Ja, men så kan man säga, ungefär. Ja, men jag försökte få till det lite med Rainbow Warrior Going Down. Det är klart att det är ju som det är då i den saken. Ja. Jaha, en revolution väntar finansmarknaden. Ja, det kan man nog säga. Det kan man. En hyfsad artikel ändå. Ja, men eller hur? Ja, men så. Det var det ju. Kanske inte klockrig, men absolut. Nej, precis. Men läsa och spinna vidare på. Precis. Mm. Och det där var ju lite trevligt att se faktiskt. Och det är ju många nu som tror jag har liksom dålig med lufttillförsel. Ja, och det kan kliar runt halsen. Det är inte bara att man är orakad som jag. Nej, utan det är... Nej, precis. Alltså. Jag tror att det kan vara lite tjurigt faktiskt. Så. Men ja, det är ju okej med det. Ja, det tycks bli så i alla fall när de här så att säga, elektroniska kommunikationsformerna ökar kommunikationen på eller horisontalplanet så då blir det ju många sådana här, normalt sett ligger ju fördelen i det här, det är alltid alltså en informationsfördel som gör att man kan ta poäng på marknaden då i stort.
Och när då det här blir allmän gods eller vad man ska kalla det för, då blir ju många av de här funktionerna som man skott sig lite grann på att skära emellan då. De blir ju liksom helt obsoleta, de kommer inte finnas kvar, de kommer att försvinna. Vad tråkigt. Det var ju trist historia, det är jävla produktiv verksamhet det jag har hört. Ja, jo, visst, ja. Absolut. Skapar otroligt mycket mervärde. The Fox, alltså, eller Fauci, ja, bluffen här, han, ja, jag vet inte om man ska säga, det är ju lite olika det här med Facebook och deras görande och låtande beroende på i vilken takt opinionsbildningen ska utvecklas i en eller annan bestämd riktning då. Och just nu så ska inte det snackas för mycket, eller också ska det faktiskt det. Mm. Om det här med att han har varit medveten om det här med spanska sjukan och sådana här saker. Och det var ju trots allt en svensk som åkte upp och hämtade henne då i Kanada. Kanada, ja, precis. Mm. Och det var ju samma Kanada där de här västlarna hade varit i farten då också. Ja. Jo, men det var ju ganska, det var i alla fall tidigare åtminstone. Ja, jo, men så är det. Ja, och mer än 3 veckor också. Ja, absolut. Så var det som. Mycket mer än 3 veckor. Ja, sådär. Ja. Ja, men lite åt tidtalet. Jaha. Jaha, tidigt byte kan hota börsnoteringen och Pettersson pekar på flera osäkerhetsfaktorer inför Volvo Cars notering, bland annat prissättningen och att kinesiska Geely fortsätter som storägare. Ännu fler dåligt lagda stenar riskerar att få allt att rasa ihop till en sorglig hög med stenar. Ja, jag vet om det ändå hade varit stenar kvar, det är ju bara luft, det är ju värre än fram. Ja, men alltså, det är ju en, ja, men, ja, precis, det är den du skulle ta ju. Frallstoryn? Nej, den har vi inte. Jo, alltså det är ganska bra. Det är tragedin i Norrland i ett nötskal, ta med fan alltså. Jag har analys i SVT, 100 miljarder skäl att driva bank i pandemins andra höst. Och det går ju ut på att folk ska förstå att... Ja, man ska ju förstå då liksom att de kan tjäna 100 miljarder på de här kärva tiderna sådär. Uh-huh. Och alla andra håller på att svälta ihjäl. Då kanske det är någonting som är lurt med den här bankverksamheten och kanske inte... Ja, det är ju det alltså, det är märkligt. Mm, det kanske inte rent utav inte ska existera. Man kan säga att det spelar ingen roll om tiderna är goda eller bra för folk i allmänhet. Bankerna gör alltid vinst. Ja, är det konstigt? Jo, det är lite udda. Lite? Något. Ja, faktiskt. Det är i alla fall något som är värt att fundera kanske, lite på. Ja, notera i alla fall. Kan jag tycka. Ja. Du, På tal om banker så har vi lite SCB. Ja, men det har vi ju. Mm. Tysk skattemyndighet skriver SCB på 4 miljarder. Och vad ska vi säga? Det ligger i tiden. Säga, ja, vi kan också säga att SCB, de bestrider det där. Det tycker de inte alls de ska betala. Så. Nej. Men nej, vi får läsa hur det går med men det. Men de är i alla fall en röd lampa på skylten. Mm. Det kan det man ju säga. Det är ett vackert bildval. Ja, det är det så, faktiskt. Och tidigare SCB-chefer på tysk lista över misstänka skattebrottslingar. Det kan man ju säga är alltså lite sådär, ja. Och där får vi in även då, ja, det är ju Valborgbanken också. Till exempel, ja, precis. Alltså 5,5 år fick han för det lilla skattebrottet. Och ja, det finns säkert många fler i stor omfattning i det här sammanhanget då. Ja, som ja, bidragit till brott där vi också kan bevisa det, säger då åklagaren i sammanhanget, är Ann Bror Hilker efter Warburg-domen. Ja, vad ska vi säga? Ja, vi kan säga att de började till och med Warburg och sparade det bästa till sist. Det kan man ju säga. Men det tycks vara ett bekant gäng det här. Ja, vi har det... hört namnen för. Ja, men jag tror det var. Ja, jag tror jag tog det på föreläsningen sen som igår. Jag tror det var på alla föreläsningar, ja, tror jag. Precis vad jag tänkte säga. I 10 år snart. Ja, jag tror det har varit en föreläsning. Det nej, namnet nej, men så är det. Precis alltså. Det så kan det ju vara. Det kan vara faktiskt. Du, en annan grej här. Hästarna alltså. Ja. Hästhandlarbusiness på sin tillvaros upplopp. Superhästen förlamad, karriären kan vara över. Alltså, är det där ens möjligt att missta för någonting annat än fullkomligt oseriöst? Nej. Nej. Ja, alltså, jag förstår inte hur man lyckas. Då måste man ha levt under det här avtalet som inte var något avtal, som var ett tvång då. Under jävligt lång tid. Då måste man ha levt under tvång som man trodde var ett avtal. Ja, lite så. För, ja. Mm. Nej, men det är ju bara som det är. Jag menar, hallå, eller hästsporten. Nej, men det finns ingen doping, det finns inga insatser, det finns inga svarta pengar. Det finns ingenting oärligt överhuvudtaget. Det är bara helt superseriöst. Aldrig skåla given häst i mun. Never ever. Nej, men så, jag tror det. Jag tror det också. Jaha, sen kom ju den här garva ju åt. Jag tyckte den var mest trist, men okej. Okay. Ja,
Epstein's Soro Ranch had computer rooms the size of houses to spy on guests. Så det var hållagsbusiness, är det ändå där? Ja, det är det, det så jag förstår det. Ja, det verkar så. Ja. Och dessutom tycks det nu ha smugit sig in en är av genetikintresse över hela tillställningen här. Systrarna Enboms far skruvar sig nervöst i sin grav som den gamle direktör för Riksrevisionsverket som han en gång var. Han granskade ju Sida och sådana här och konstaterade att det fanns ingen bokföring, men han gjorde inte så mycket av den saken. Nej, kanske det kan jag inte det. Nej, och det kanske berodde på att det var någon form av kickback-verksamhet inblandad i den vägen också, skulle man väl kanske kunna, nej. Jo, ja, kanske, jag vet inte. Men det låter lite grann som att man kan tänka sig att det skulle vara. Att det skulle kunna sitta ihop, ja, precis. Alltså, men det vi vet ju inte vi sådär liksom rakt av. Vi har 99,99 saker som tyder på det och så. Men det är bara en konspirationsteori från våran sida. Ja, men så är det. Precis. Luftförsvarsövning 2021, ja, har försvaret gjort en fin folder om här, och jag vet inte vad jag ska säga egentligen om de här prylarna heller. Ja, men då kan jag dra en timme. Nej, men vi tar väl och säger så här att det är mycket i luften. Det är mycket, ligger mycket i luften nu, så kan ja, man men säga. Så kan man säga. Ja, det precis, kan man göra. Det kan man göra. Det var faktiskt bra sagt. Ja, jag brukar inte säga bra saker annars. Ja, precis. Och du visste du komma till det också. Ja, men det blir säkert bra det där. Ja, men det tror jag. Mm. Det kanske blir ett förstenande sammanhang, ja. Vem vet. Och det är ju som vi har länge på det fallet. Ja, det här är ju lite globaliseringsbaksida, mer monopol i Sverige, skriver man i Samtiden. Det är ju otroligt konstigt, kommer de på det nu? Ja, att det kan bli så. Alltså vad så? Ja. Det var globalister som skrev på det här alltså. Ja, det är helt förvånande. Vill de ha monopol? Jävla typer i så fall. Men de säger att det är frihandelsavtal. Ja. Frihandelsavtal, ska jag ta den då? Nej, det var inget inspel. Nej, okej. Nej. Okay. Nej. Då spar vi på den. Men de som var på en föreläsning i Luleå går, de vet. Ja, men det var bra snack. Det var bra. Så nu alla fattar alla liksom. Mm. Då så. Ja, nu vet ni vad det gäller. Mm. Ja. Ni måste komma på föreläsningarna om vi... Då är det fullt så får ni stå utanför och trycka örat mot rutan i Luleå. Där är det varmt och skönt på vintern också i snödriven. Ja, fy fan. Nej, så elaka kan vi inte vara mot folk. Nej. Ja, hur som helst, den här Steamship, SS, då betyder det Steamship, alltså ja, ångfartyg. Alltså. Per Brahe har åkt företag med Claes Göran Wetterholm. Det är jävla misstänkt namn det där med Wetterholm, men skitsamma det så länge då. Ett vrak som kan berätta sägner om sagornas metaforiska värld vid den tiden, ska det stå. Ångfartyget Per Brahes förlisning på Vättern i november 1918 var en av de största svenska marinkatastroferna. Det måste ju vara en av de största marinkatastroferna. Jävla svenska i den här artikeln alltså. Men i modern tid fram till Estonia 1994. Och redan där kan man säga, eftersom man gör liknelsen va, då känns det som att det ligger i farans riktning att någon vill säga någonting i de här sammanhangen. Så, ja. Och så kommer då förstärkningsargumentet ovanpå det. Förlusten av Per Brahe och den älskade konstnären John Bauer. Då hans John Bauers död traumatiserade en hel nation och skapade ett enormt medieintresse, alltså medialt intresse heter det. För det första, det är 10 miljoner stavfel här, men skitsamma. Det är man inte det. Det är inte det som är poängen. Nej, utan det man säger här egentligen, det är ju att det här är ju på något vis så att de här händelserna är någonting som drivs av media, faktiskt. Ja. Och ja, det är som sagt... någonting visst med de här ja, förlisningarna helt enkelt. Ja, jo, så också. Så är det också. Och när man tittar på John Bauer då och de här sagorna till exempel, den här sagan om Will Wallman. En och annan av dem är ju hyfsat sedelärande kan man säga. Det finns poänger i dem. Ja, jag vet inte vilka det är som inte är det, men det är kanske du kan tala om så istället. Nej, jag vet faktiskt inte heller. Nej. Och det där är ju de här arga stortrollen som slåss och det är de ena med de andra. Det var ju jättemånga bra grejer det där. Och Bauer var så att han gjorde ju jättefina bilder. Men ja. Orden är fan inte oviktiga. De nej. Och sen var det ju hon, den här Lena som dansade på natten med guldnyckeln och de här grejerna. Och det tycker jag är en jävla fin saga faktiskt.
Jag kanske skulle uppmana människor faktiskt att läsa de här sagorna för sina barn då. Ja. Det ger en viss bildning trots läsa, allt. Ja. Och sen kan man läsa då Bilbon, Hobbits, Äventyr och Sagan om ringen och de här. Så kan man förklara då de här analogierna eller metaforerna då för barn. Ja, så ja. Förstår de det. Och sen kan man då, ibland kan man växla om lite och ta till exempel då den här Det blåser på månen av Linklater. Alltså link, koppling, later, senare alltså. I det här. Och då kan man lära sig om Dina och Dorinda och Guldpuman och de här. Och ja, den här jätteelake diktatorn. Det enda som saknas i den här boken, det är väl att den här diktatorn har skaffat sig telefoner och en kraftförsörjning. Det är väl det enda som saknas. Nu är den här lite gammal i och för sig, men domare Strängberg är med och de här illaluktande fiskarna som då får då symbolisera hans ovilja att byta uppfattning eller släppa sina känslogrunder och värderingar. Det finns massor med sånt i den. Och det kan vara bra för små barn att få till sig de här typerna av tankar på ett tidigt stadium innan man har gjutit fast hela rörlighetsförmågan ordentligt i skallen på. Jämför man med liksom mycket av det barnsagematerialet som skrivs idag och sådär så blir jag, fan, jag blir ju mörkrädd. Ja, men lite så. Snacka om innehållslöst och liksom utspätt och ja. Precis. Jaha, nu ska man alltså granska handelsplatserna för kryptovalutor. Och det här med kryptobolagen är ju lite som det är faktiskt. Och man kan väl säga så här att det här med blockchain är ju bra på det sättet att det finns en spårbarhet på det viset. Det är ju bra. Men sen är det ju som vanligt då när betalningsmedel kommer sig att till att bli en vara, då är det ju någonting som sitter gräns på själva syftet med det på en gång. Då har det blivit någonting annat istället. Och då tenderar det här syftet bakom det här andra då, det är ju då enskild nyttomaximering, kommer att bli ett problem för systemet som helhet. Ja, alltså pengar kan aldrig vara en vara om det ska vara hållaktigt liksom. Det är bara så är det bara. Jaha, och sen då? Då kommer Sagan om ringen in i det här och då ska man säga så här och då, det är fan många bra metaforer och Sagan om ringen är så fantastiskt bra gjord så det måste vara en otroligt stor tänkare som har skrivit den här liksom själva grejen åt Peter Jackson där. Det måste vara fantastiskt. Mm. Det är nästan som om det vore en dator. Man undrar ju alltså. Men det är fan inget litet projekt att göra om det är filmen alltså. Nej men alltså, det måste ju vara en hel del arbete alltså. Det är en hel del. Det är någon som kan räkna fort det, alltså, och grejer också. Alltså, det är ju just. Och om man dessutom kopplar in det här då till exempel grekisk mytologi med Iliaden och Odysseen och såna här grejer, olika gudar och så vidare, så här, då blir det väldigt konstigt där. Då måste komma in på den här, till exempel det som vi tycker är lite festlig grej, det här med Argonauterna till exempel. Eller Argonaut säger de då på engelska, eller anglosaxiska då, men Argonauterna då så finns i en saga och så vidare. Och ja, det är ju då, de här står då vid ett ställe där då vattnet möter berget, eller man ska säga, på två sidor då kan man säga så där. Då blir det ett nor, brukar det heta då, så där. Och ja, det är lite festligt där. Man kan även kalla det för en strategisk förträngning. Det kan man säga också, faktiskt sådär. Och ja, och då är det ju det hos han, experten som kom på då, att Polen har ett mycket starkare skydd av rättsstaten än Sverige. Ja, men vad konstigt. Och ändå säger de polsk riksdag. Jag vet inte varför de säger det. Nej, inte jag vet, men det är ju ett uttryck man har hört liksom. Ja, men då, det måste ju betyda då liksom att vi har något mycket bättre. Ja, naturligtvis. Och nu kommer alltså en expert på att de har starkare skydd av rättsstaten än Sverige har. Och det är ju konstigt att han kom på det just nu. Och då är det så att han kom på det här just nu? Eller kanske snarare, varför har inte massor av jurister påtalat det här för befolkningen? Det är ju ett väldigt grundläggande fel. Jag menar, alltså, tycker de det är helt okej att det liksom hårdaste som kan hända det är att du blir prickad i KU? Fast du behöver ju inte gå dit om du inte vill. Nej, men du kan ju pricka den då liksom, men ja. Ja, det kanske man kan. Men jag vet faktiskt, men herrejävlar. Ja, hur som helst, det där är ju lite vad det är. Det där är pizza för hela juridiska. Och sen vet jag inte då om det här med när det kommer fram att då
ja, Fauci och Collins och de här faktiskt har betalat för det här gain of functions. Ja, de har ju tydligen det. Ja. Nu går det inte det att förneka längre. Då. Nej, så men nu, ja, så då slutar väl liksom svensk media att prata om det. Då slutar de att prata om det, ja. Precis. Jag misstänker att det skulle bli så faktiskt. Jaha. Och sen har vi det här återigen då, för det här kommer vi tjata om till ni faktiskt finner er i att läsa in er på det här. Och det botniska handelstvånget är fan inte att lika med. Eller leka med. Det här är fan mig, inte klokt. Nej, det är ju så från Axel Oxenstierna att idag det är 400 år, men när det är botniska handelsvången blir det 300 år till. Ja, det är ju jättelite. Ja. Och lustigt nog så kommer vi också ner här nu då till mitten på 1300-talet och där börjar då Sveriges historia övergå i sägnen och legender. Och samtidigt från andra hållet så kommer det nu ovedersägliga bevis på att nej, men det fanns vikingar 1021 i Kanada, till exempel. Mm. De hittade något jävla svärd nere i Jerusalem. Jo, men jag, vet eller inte vad det är. Eller Jerusalem, så här, utanför Israel i Medelhavet. Och trycker det Karlsson, han sitter där hemma han på kammaren. Sitter där, han oj. Du ska inte lägga in snus. Nej, jag ska inte lägga in snus nu. Nej. Vi får ju faktiskt hålla oss lite här. Ja, ja. Fan, jag fick det får du göra när vi åker bil och filmar istället. Det fick vi inte göra då, så publiken. Ja, nej, hade du det var många som skrev och sa att ingen jävla filmning i bilen nu. Alltså. Ja. Se till att åka hem nu. Eller åk dit ni ska i alla fall. Alltså, där. Ja. Jaha, dags att höja cementpriser kanske. Cementa varna kunder. Ransonering från det. Så ska de ha motbok på cementen då? Eller vad fan motbok, det var cementmotboken. Ja, precis alltså. Och vi börjar faktiskt ana att det här spelas med Arjan List alltså. Det är någon som har planerat vissa mått och steg utanför. Det verkar inte helt jävla oplanerat, det gör det inte. Nej, det skulle kunna ha att göra att man ska bryta det här kartellmonopolet eller monopolet som har den här... Det här kartellen som har det här monopolet, rättare sagt. Och ja, det där kan man ju undra hur det kommer sig att MSB faktiskt inte har slagit ner på det här när det här kan låsa hela samhället. Det är ju sån grej som man kan få liksom lite känslan av att det blir inte lite väl uppenbart nu att ni som säger att ni jobbar på MSB borde liksom emigrera eller dra men typ härifrån, så, eller, ja. Ja, lämna planeten. Men kolla om inte ni kan bo på Grönland under jord under lång tid och såna grejer. Alltså. Ja. Den typen av alternativ liksom. Det är ju helt jävla rabbat. Ja. Och sen då, det är lite kul också då att de har två flugor på smällen. Får vi in det svenska rättssystemet i det här också. Ja, men det blir perfekt. Ja. Det är så att säga gruppkopulationer. Ja. Larmklockan borde ringa, men inte i de sammanhangen. Utan snarare i sammanhang när man kommer då till lugn och förbannat dikt och sedermera statistik. Alltså, och då så här, eller i allmänhet och SCBs siffror i synnerhet. Och de som saknar verklighetskontakt i Dagens Industri numera. Ja. Och det kan man ju... Det gäller arbetslöshetssiffrorna. Det här, ja. Men då kan man säga att det ligger på Karlavägen 100, var garnisonen där. Och det är inte det bygget i det här landet som kanske minst kännetecknas av närvaron av den djupa staten. Stockholmsbyråkratin. Det kan man säga är Stockholmsbyråkratins absoluta högborg och har varit under väldigt lång tid. Ja, men det är nog ganska bra. Ja, men det kan man säga. Och det här är ju lite speciellt faktiskt. Det måste vi ju säga. Och det rullar lite lutar. Ja, det rullar mark. Och de kommer inte komma någon mark. Nej. De kan sprattla bäst de vill. Ja, jag vet. Jag har tummen ner för Atlas Copco, sägs det då här. Och vi fäller väl en liten krokodiltår faktiskt där, i slutet på börsveckan. Det blev ju inte bättre idag. Och de förlorade 9 miljarder spänn igår i Investor. Och det var väl en trist historia kanske. Ja, de behövde de pengarna faktiskt. Ja. Jaha, och så har vi Deripaska då igen. Och Deripaska är ju då någon som kan pressa på FBI i de här sammanhangen när det gäller det här Russiagate. Och det här är någonting som håller på att veckla ut sig. Det har kommit 81 000 sidor in i det här åtalet mot Sassman. Sassman, ja. Precis. Och sen kommer den här nästa Perkins-Coye-gubben upp också här, alldeles vad det lider. Mm. Och det här kommer att veckla ut sig till någonting jättestort. Ja, det kommer det att göra. Och det här sker samtidigt som man då i kongress och senat har haft förhör då med olika konstexperter och konstaterat att det verkar lite larvigt för konstbranschen där med att Hunter Biden och Miro har samma prissättning i de här sammanhangen. Det kan man säga. Det säger ju någonting om hur seriös konsthandeln har varit under hela tiden faktiskt. Mm. Inte bara om Hunter Bidens girighet i de sammanhangen. Det verkar faktiskt som att det där med konst handlar lite mer om pengarna än åt han i sig. Ja, men jag får lätt intryck. Ja, men så kan man säga.
Otursförföljelsen tilltar helt oväntat. Mörk rapportdag för Wallenberg. Största innehaven faller tungt. Buh, buh, buh. Det var ju tråkigt då. Ja. Men så. Och Cementa, de håller på med sin cementkartellrivning inför öppen ridå och så vidare. Och sen kommer Morgan Johansson och briljerar här nu. Ja, verkligen. Ja. Fan, det här är bra. Det här är bra som fan alltså. Ja. Nu vill Morgan skapa klara avgränsningar. Ja, tydligen. När exakt vid vilken punkt förnekar man förintelsen? Alltså exakt vad det är man ska uttrycka och vid vilken punkt slutar man förneka förintelsen? Alltså precis vid vilket uttryck? Mm. Det här måste Morgan ta tag i och han känner att han vill det. Och han tänker faktiskt identifiera de här gränserna och kvantifiera begreppet. Han är grym, jag önskar han lycka till. En gång för alla. Och genom att då förneka förintelsen ska bli straffbart i Sverige så tänker han klara av att sätta de här gränserna och förklara det här. Definiera det för hela världen. Ja. Eftersom det inte finns någon i hela världen som klarar av att säga vad det här är för någonting. Ja. Men samtidigt med det sagt så finns det ju faktiskt länder där det är... Ja, du kan bli straffad för att ha förnekat förintelsen. Jo, men den förklarar inte vad förneka förintelsen är. Det är det ja, som är liksom... det är det som är poängen. Ja. Ja. Men nu måste ju faktiskt Morgan spela. Tänk nu att den kommer också precis efter den där oerhörda succén till förintelsekonferensen i Malmö. Den där alla världsledarna var närvarande och stod i kö för att få komma in. Den menar du? Den menar jag. Ja. Det den tänkte inte. Den som ser ut att vara en föregångare till det här jävla klimatmötet i Glasgow. Eller vad? Ja, men så. Det där är perfekt. Ja, det är perfekt. Ja, ja, det är bra. 200 sekunders avslöjande kan påverka mordrättegång. Och ja, vad ska vi säga? De här rättegångarna som håller på nu i olika sammanhang som är tillkomna och i sensatta grundat på vad man skulle kunna säga vara något tveksamma grunder. Mm. Så kan man säga. I alla fall ur rättsligt perspektiv. Ja, ja, exakt. Ja, och det här är ju naturligtvis någonting som alla inblandade i det här då säger. Det är det värsta jag sett. Jag har aldrig varit med om förut. Och jävligt är synd om allihopa. De har inte haft något jävla tvångshandel. Så det var inget handelavtal. Utan det var... Ja, nej, men de blir ju så överraskade och så förvånade och så besvikna stackare. När de får reda på. De hade ingen aning. Nej, precis. Så är det. Ja. Vi har tackat Luleå för ett fantastiskt publikt och ett fantastiskt arrangemang. Eller en fantastisk publik och ett fantastiskt arrangemang. Du glömde tacka Umeå. Då får vi tacka Umeå. Gjorde jag häromdagen ju. Ja, gjorde det. Ja, det är bra. Gjorde du spelat vin när vi åkte därifrån? Jag kommer inte ens. Det gjorde du ju visst det. Ja, vi åkte där, vi spelade in och sen åkte vi. Ja, vi spelade in och så åkte vi, ja. Ja, då så. Ja. Så var det. Ja, okej. Okay. Ledare i Expressen. Mm. Staten är ett större problem än partyknarkare. Mm. Ja, vad ska man säga? Man kan säga som Ronny Branting sa, jag tyckte det var roligt faktiskt. På Avanza där har de lagt ett helt nytt begrepp i det där med all time high. Det var faktiskt lite så roligt tyckte jag, det måste jag erkänna. Jag gillar det. Det var jävligt tråkigt tyckte jag, det var göteborgskt. Ja, det var han ska bara ställa sig in hos dig. Ja, det tycker jag. Ronny. Det gör han bra också. Dåligt. Bra. Dåligt. Bra faktiskt. Gammeldalis hade mist, hade mycket tråkigt han tyckte det var. Fjäska för gabbar från fiskekyrkan liksom. Ja. Nej, fan inte. Alltså. Men nu, här kommer dagens höjdpunkt. USA anklagar Ericsson för brut mot avtal. Det är det här avtalet de kommer överens om att de ska ha full insyn i allt vad Ericsson gör. Och dessutom fick de betala 10 miljarder för besväret. Ja. Nu visar det sig emellertid att de har mörkat lite information. Sådär. Ja, det ser mörka så. Och då tänker man Silla så här, jaha. Det är väl inte planerat? Det var inte säkert när jag kom på sig. Nej, absolut inte. Det här har aldrig sett vare sig säck eller påse. Nej, men det är ju som det är. Det är som det är. Det... Jaha, majoritet tar Bannons fall vidare och han riskerar nu åtal.
Och möjligen så skiter han inte ner sig varje dag på grund av det där. Alltså. Han ligger nog inte i en köksbordsutan. Nej, det tror jag faktiskt inte. Han är nog mindre svensk. Och Nancy är så glad på bildsättningen. Det gäller att hålla eller så där, uppe då lite humör. Så här kommer den här liran då, Alec Baldwin. Sköt med ett rekvisita, vapen, fotograf, död och regissör skadad. Och 4 år innan den här händelsen inträffar då. Mm. Då uttalar han sig någon gång på Twitter. Ja, visst. Han gör det Twitter där han helt enkelt undrar hur det känns att döda någon av misstag. Ja, nu vet han. Ja, men så. Ja. Han brukar väl också spela en rollkaraktär i de här olika nöjessändningar. Ja, Saturday Night Live och sånt där tydligen. Och spela Donald Trump. Ja, och inte så vänligt heller. Nej, men så kan man bara säga. Så. Ja. Mm. Jag har faktiskt aldrig sett det själv. Jag känner inte igen Borsöden. Nej, jag har fan sett något. Nej, inte helt. Jag har inte sett, men jag har sett vad det är för någonting. Mm. Sådär, så att det. Du, hemma hos dig, din gamla gata i stan då, va? I Mölndal. Ja. Du menar den orten som styr Göteborg? Aha, ja. Okej. Göteborg vill tvångsköpa kriminellas fastigheter. Men om det är Göteborg som är det kriminella då? Då får vi köpa hela Göteborg. Då får de köpa dem sig själva. Hur går det då? Va? Ja, du. Blir det bra det? Kanske inte. Jag vet inte. Vi får prova, får vi se helt enkelt. Ja. Ja, men det finns ju ändå lite goda gubbas andar där nere och så, och allihop är till Glenn och det är käckt och sådär. Ja, precis. Görkäckt. Ja, du, statsvetare, de kommer ju på så här, kriminalitet är en väg ur extrem fattigdom. När extrema fattigdomen har dykt upp i en sån omfattning så att kriminalitet har blivit en möjlig väg. Är det något fel då på systemet kanske? Det behöver ju inte vara det, men... Det är ett system till för alla. Ja, troligtvis inte alltså. Så här, men hur som helst, nu vet vi att det här jävla systemet är globalt. Och det här systemet gör allt färre människor allt rikare. För att allt fler människor blir allt fattigare. Ja. Det bara är så. Ja, men så är det ju. Helt säkert. Jaha. Och 22 forskare i Sverige. Vi kommer ner lite på den här grodnivån eller myrnivån då. Fel att sluta testa fullvaccinerat. Låta människor leva mer normala liv är en sak. Att skylla smittspridning och låtsas som att den inte finns i någonting helt annat, skriver de här ovanligt intellektuellt begåvade forskarna då. Ja, jag vet inte vad man ska säga egentligen om det. Ja, Fares flyttar från Syrien, han tvingas på straffavgifter här. Vet jag inte vad som är syftet med att gnöla ut i tidningen om det. Kanske han tänker sig då att det ska bli någon form av insamling till honom så de pengarna kan skickas till Bashar al-Assad. Ja, eller, jag vet faktiskt inte. Och att han försörjer sig som journalist här i Sverige, det är tydligen någonting som är fullkomligt naturligt. Det händer bara sådär lite allmänt. Det är klart, jag menar om vi har liksom rådgivare till Afghanistans president och var det inte Irak jag tror det var Somalia också. Ja, det var president som var svensk medborgare och han innan den, han var norsk medborgare. Visst. Ja, jösses jävlar. Ja, men lite straffavgifter. Det är väl kul att se vad som händer med det där kanske. Så här. Ja, det är nog. Ja, Folkhälsomyndigheten tycker i alla fall rätt läge att ändra rekommendationerna för test då. Man ska köra upp då en piassava-kvast i snoken. Ja, och tvätta ur det lilla hjärnan som finns kvar efter då, 700 års hjärntvätt. Då, det är det de gör. Liksom, de är uppe och petar. Ta de sista resterna. Bara se om det finns. Det här stuket på sminket där va, som man ser nu för tiden. På 80-talet och 90-talet och sådär, kanske till och med på 2000-talet, så det där var inte liksom riktigt komilfå, så där såg man inte ut. Jag vågar inte svara på det, jag har varit gift sedan liksom dinosaurierna. Du var inte skjuts. Det var faktiskt så många tjejer det. De som var där sminkade sig nog alldeles mycket, jag tänkte aldrig på det. Och det har vi igen då bara för det och det här. Det är nog det största som har hänt på kanske den här planeten under väldigt lång tid för att bryta den här hegemonen då, eller hegemonin. USA anklagar Ericsson för mörkande, ska ha undanhållit dokument i de här sammanhangen. Och det kan man ju säga så här, det ger ju ett anslag till att kanske komma med åtgärder som är, ska man säga, lite mer besvärande för den svenska staten och företaget Ericsson och Investor. Alltså, jag läste i, jag tror det var Dagens Industri, att de hade rubriken där att det där var fan bekymmersamt för Börje.
Ja. Mm. Och det kan man också säga. Ja, utan överdriva. Mm. Mm. Jag hoppas inte bara skita så för LeBaba och så, eller AstraZeneca. Nej, nej, nej. För han sitter ju på lite olika ställen. Ja, men sådär. Kan man väl säga. Och ja, Joe Biden-administrationen, de är ju bra på främst två saker då då. Och ja, att rigga val då och luras, ja, säger Donald Trump nu. Och nu kan man säga, nu är det lite mer rakt på. Nu är det mer rakt på, ja. Ja. Men det är ju liksom sådär, han tar upp liksom, det är flyktinggrejer, ja, det är inflation och bla bla bla. Och ingenting, ja, är Trumps fel utan. Nej, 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 nej. Och som sagt, på grund av väder och resa under dagen så kommer myset att försenas. Och här är vi. Håll ut, håll ut, håll ut. Ja, vi är här nu, vi är här. Klockan är bara 9 på kvällen. Ja, ja, precis. Det är perfekt alltså. Ja. I USA och hos Tucker Carlson så har han gjort, eller visat en liten bild där på någon figur i en form av mantel då, eller en kunglighet ser det väl närmast ut som, en lite karolineruniform, ja, eller... någon blandning av sådär. Med väldigt blågult i alla fall. Väldigt blågult i alla fall. Och det är svårt att missa det. Det är helt säkert att det inte är Ukraina då. För de har inte så många kungligheter, nej, helt enkelt. Vilket är väldigt praktiskt. Det, för då vet man hur man är som bestämmer. Ja, men så kan man, kan man säga också. Man kan också säga så här att det har ju faktiskt inte vi heller. Utan vi har ju liksom då 1809 klädde man av då kungligheterna all juridisk makt som återstod. Så fanns det ingenting kvar då. Mm. Och då var så att säga högsta domstolen fullt införd då. Mm. Och dessutom införde man då en sån här koncessionsordning då. Mm. Ja, den konsekutiva ordningen på hur man skulle så ärva kronan, kan man säga. Mm. Och det här är lite sådär halvlarvigt skulle man kunna säga, för det är ju inga kungligheter det här rör sig om på det sättet. Så det är ju liksom rent ut sagt, som har sagt pinsamt. Kungarna, ja, och trans. Har väl kanske inte uppvisat så mycket av kunglig är. Mm. Som kanske skulle vara fallet annars. Man vet ju inte. Du, kritik mot GB-glass, särskilt Magnum, Cornetto och Solero. Det där med GB-glass kan jag upplysa om att det sitter lite djupare än så. Mm. Utan att gå in på det närmare just nu. Men jag har faktiskt en alltid uppslagen sida på min, eller på min läsare. Då, så den kommer att komma, jag vet det. Mm. Och det här är någonting helt annat än vad man kanske tror i grund och botten. Och det är lite sinistert skulle man kunna säga. Sinistert, så. Det är som det är. Ja, så. Utländsk media, chock i Sverige efter mordet. Och så klappar han inte med glasögonen nu för alla hör det då. Alltså. Nej, ja, media i chock alltså. Ja, Nils Einar Grönberg har skjutit sig döds då. Och för oss som inte är i den åldern så vet inte jag vem det var. Jag har aldrig hört talas om. Nej, men nu i alla fall har utländska medier uppfattat det här som att hela Sverige är i chock här. Och vi är inte i chock. Nej, säkert. Det kan inte vara riktigt, så. Det är inte så att jag liksom blir glad över att höra det här. Det är ju ingen rolig när 19-åringar skjuts ihjäl så, va? Det tycker jag inte. Men för min del har du talas om människor. Ja, sådär alltså. Jaha, och som sagt, det här med konsten och Hunter Biden, det är ju lite som det är. Ja. Och det rullar upp. Och Hunter Bidens kopplingar till Ukraina däremot, de är rejäla. De finns. Mm, precis, precis. Varför man nu har börjat säga att Joe Bidens kopplingar till Sverige är så rejäla, det kan man ju kanske fråga sig. Mm. När det gäller gensaxiktiken, ja, så är det ju så här nu också. Igår var det ju då en lunga då från en gris som hade njure var det, förlåt, på en gris som hade gensaxats och inte blev avstött då, och nu har man helt plötsligt kommit börja då odla småhjärnor helt enkelt, och du kanske ska dela ut några på sina håll då vad det lider, det kan ju vara bra kanske. Nu känner jag de här jävla intressena rätt, så kommer de ju fjärrstyra de där jävla hjärnorna. Men du vet, nu har de hållit på länge här, så nu måste du. Ja, och det här kommer vara jättebra då när man ska då hjälpa till att behandla neurologiska sjukdomar. Ja, och så det kan det säkert vara, men hade inte varit bättre att skapa en renare miljö där folk inte blev så jävla sjuka och föddes. Men man säger att sluta med all DDT och det har de gjort ju för sig, men bara få ersätta det med någonting som inte är bättre, som inte är mindre skadligt. Ja, men det går ju genom hela jävla 1900-talet. Ja, men så. Ja. Det är helt jävla otroligt alltså. Ja. Och när människan dessutom då helt plötsligt får för sig liksom och tror att de ska förbättra naturen, som har liksom haft några miljarder på år på sig.
att komma fram dit. De är ju uppenbarligen, har det fungerat för naturen, för annars hade det inte varit så. Nej. Och sen kommer människa. Och så blir det inte riktigt lika bra. Men det blir inte riktigt lika bra faktiskt. Det kan man fan inte precis. Säga. Men som sagt, enskilda vinstmaximeringsintressen, bara någon får härja fritt, så kommer allt bli jättebra. Jajamän, så är det. Därför har vi ännu en dyster rapportdag för Wallenberg. Det var idag, väl tråkigt då. Satan vad tråkigt. Mm. Och, dyster avslutning på det här myset helt enkelt. Ja, men lite så. Ja. Det måste jag säga. Det är faktiskt tråkigt som fan. Nej. Jaha. Och EU-domare har kommit på då att unionen faller om inte EU-rätten går först. Det vill säga om alla länder använder sin egen lagstiftning så som medborgarna har bestämt. Med EU till. Och då kommer ju frågan, hur ska det gå med den här överstatliga organisationen då om de inte har något juridiskt inflytande över medlemsländerna? Det kanske inte blir så jävla bra. Ja. Nej. Så kan vi säga. Det är ju lite så kanske. Och med det, kära ni, så vill väl vi säga att den här veckan, de här vardagarna i alla fall lite ändå, nu är det helg kvar. Och vi är så glada för den här veckan som har varit. Den har varit jättehektisk i och för sig. Den har varit tröttande, så där rent fysiskt. Men den har varit otroligt givande. Ja, otroligt givande. Ett stort tack till Umeå och till Luleå. Mm. Och naturligtvis ett jättetack till alla er som följer kanalen. Ett jättetack för gåvor på Swish och Patreon. Ja, stort för det, tack. Det är gåvorna där som gör att vi kan åka runt. Och precis, vi åker runt utan att ta en spänn för detta. Alltså, det är tack vare er generositet. Så är det. Alltså. Så är det. Mm. Och ett otroligt stort tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och tack för att ni följer Telegram-tjänsten också. Och med det så får vi önska er en väldigt fin och trevlig helg, och så återkommer vi på måndag, givet att inte då Conny drabbas av någon form av prestationsångest och känner att han måste göra några stora insatser här i helgen. Det kan bli så, det kan bli så. Jag känner att jag liksom inte gjort tillräckligt den här veckan. Det var någon annan som fick dra det stora lasset. Den falska ödmjukheten, det finns inget charm i den där. Så är det. Ja, puss. Ja. Vi hörs. Hej. Hej då.